för sin orädda kamp för den vanliga människans rätt och för att bekämpa förtryck av de mänskliga rättigheterna. Så lät motiveringen när Alexander Bjaryutskij tilldelades Per Anger-priset för humanitära och demokratifrämjande insatser 2006. Det är också dessa insatser som ledde fram till att Alers arresterades i augusti förra året. På lördag har Alers Bjaryutskij suttit frihetsberövad i ett halvår. Hans arrest motiverades med att han på ett storskaligt sätt undanhållit tillgångar, vilket är svårt att se som något annat än ren taktik från statligt håll för att försöka förhindra Alers fortsatta arbete för mänskliga rättigheter och demokrati i Vitryssland. Och Alers situation är bara ännu ett bevis på hur viktigt hans arbete fortfarande är. I Amnestys årsrapport om Vitryssland för 2011 kritiseras landet bland annat för att inte på ett ordentligt och objektivt sätt utreda anklagelser om tortyr och misshandel i samband med arrest. Och dessutom såklart att tortyr och misshandel förekommer i samband med arrest. Också att det finns stora begränsningar rörande yttrandefriheten och församlingsfriheten. Samt att Vitryssland inte bara arresterade och bötfällde fredliga demonstranter, utan även att minst 16 av dessa också måste anses vara samvetsfångar. En annan viktig punkt som Amnesty rapporterade om var dödsstraffet. Vitryssland är det enda landet i regionen som fortfarande använder sig av dödsstraff. Och trots att den vitryska regeringen i september förra året erkände behovet av att avskaffa dödsstraffet och tillkännagav sina avsikter att forma den folkliga opinionen för avskaffandet av dödsstraff, så framstår det mest som tomma ord i ljuset av förra årets 3 dödsdomar och 2 avrättningar. Tillsammans med Alers organisation Viasna och Vitryska Helsingforskommittén genomförde Amnesty under förra året en insamling riktad till president Lukasjenko med uppmaningen om att avskaffa dödsstraffet. Uppslutningen har varit stor och 250 000 namnunderskrifter samlades in. Men när underskrifterna skulle överlämnas i december blev vi avvisade och de fick istället skickas med post. I november dömdes Alers till 4,5 års fängelse för skattebrott i en rättegång som inte ledde upp till kraven på rättssäkerhet. 4,5 år för mycket, säger Amnesty, som anser att Alers är en samvetsfånge. Och vi har inte bara vädjat till våra medlemmar att sätta press på Vitryssland för hans frisläppande, utan även tagit upp hans fall tillsammans med riksdagens tvärpolitiska grupp för mänskliga rättigheter, som instämmer i vår kritik. Riksdagsgruppen har skrivit och undertecknat ett brev till Vitrysslands president Alexander Lukasjenko, där de kräver att Alers omedelbart ska släppas fri. Vi vill uppmana politiker och aktivister i Sverige och runt om i världen att fortsätta sätta press på de vitryska myndigheterna och kräva Alers frihet. Och att trakasserierna och hoten mot vitryska människorättsförsvarare måste få ett slut. På lördag har Alers Bjaryutskij suttit frihetsberövad i ett halvår. Och i det här sammanhanget är det alltid ett halvår för mycket. Ja, tack så mycket Maja. Mats Björklund från Sveriges författarförbund. Ja, hallå. Hej allihop. Mats Söderlund, ordförande i Sveriges författarförbund. Vi har ganska länge varit oroade och engagerade för våra kollegor i Vitryssland och deras situation som ju är fullständigt ohållbar, det vet vi allihop. Man får bylsa på sig lite grann. Det är 5 minusgrader i Stockholm. Det känns som en liten uppoffring. Men en ganska liten sån. I Minsk är det 16 minusgrader idag. Mycket kallare också på många andra sätt. Vi är här för att visa vårt stöd för Alers Bjaryutskij. Jag vet inte om jag uttalar hans namn rätt. Men temperaturen, utetemperaturen i Minsk är inte deras största problem. Deras största problem heter Alexander Lukasjenko. Etymologiskt sett så är den
diktator en person som dikterar sina beslut. Alltså utan att efterfråga de underlydandes samförstånd. En form av envåldshärskare helt enkelt. En person som utövar full och oinskränkt auktoritet över en stat och dess invånare. I normalt språkbruk avses helt enkelt en statsledare som inte tillåter opposition eller som behåller makten i första hand genom våld eller hot om våld. Alexander Lukasjenko är per definition en diktator. En av de sista, eller den sista i Europa. Lukasjenko borde känna sig träffad av den här beskrivningen. Galjatski, som är ordförande för det vitryska människorättscentret Jasna, dömdes till 4,5 års fängelse för att ha jobbat för mänskliga rättigheter. Alla oberoende bedömare är överens om att det här är en politisk dom och ingenting annat. Och nu i dagarna så vet vi att Galjatskis överklagande också har avslagits. Det finns ingen ljus framtid för Vitryssland så länge ledarskapet håller landet tillbaka. Det måste vara upp till det vitryska folket att bestämma vilken framtid de vill ha. Vi kommer att fortsätta verka för villkor som ger dem möjlighet att fritt göra detta val. De här orden är inte mina, utan det är Carl Bildts från en debattartikel i Sydsvenskan för ett tag sedan. Tillsammans med utrikesministrarna i Storbritannien, Polen och Tyskland. Men vi måste se handling också. Det måste sättas ännu större press på de som står bakom förtrycket i Vitryssland och på Lukasjenko. EU:s sanktioner måste bli ännu tuffare. Vi kräver att Alice Bialyatsky och de andra politiska fångarna friges. Tack. Joanna Kors heter jag, från Civil Rights Defenders. Vi Civil Rights Defenders och andra människorättsorganisationer har samlats här idag för att protestera mot fängslandet av Alice Bialyatsky. Мы Civil Rights Defenders и другие организации сегодня здесь, чтобы протестировать против заключения Алиса Бялятского, нашего коллеги и друга. Алис Бялятски fick 4,5 års fängelse för påstått skattebrott. Men hans egentliga brott och hans kamp mot för de mänskliga rättigheterna mot den vitryska regimen. Алис Бялятски получил 4,5 года за налоговые преступления. Но его настоящим преступлением в глазах белорусского режима это было то, что он защищал права человека. Алис gjorde bara sitt jobb. Och det är just det som händer med människorättsaktivister i Vitryssland idag, som bara gör sitt jobb. De hamnar i fängelse. Алис только делал свою работу как правозащитник. И это именно то, что происходит с правозащитниками в Беларуси сегодня. Они попадают в тюрьму за то, что они делают то, что они должны делать. Алис hade möjlighet att lämna Vitryssland. Han blev varnad. Folk sa åt honom att inte åka tillbaka. Men han svarade: Vitryssland är mitt land. Och jag har inte gjort något fel. Det är de som har gjort fel, och vill de sätta mig i fängelse så får de göra det. Och det var det som hände. Алиса была возможность уехать из Беларуси. Его предупреждали. Но он сказал, что я прав. Я делаю то, что я должен делать. Если они хотят меня за это посадить, пусть сажают. И это то, что произошло. Med oss här idag har vi Valentin Stefanovic. Alice vän och kollega som också har stannat i Vitryssland trots flera processer mot honom.
Han har stannat där med sin familj med sina två små barn. Nami Dissivodnia, Dore Valentin Stefanovic, kollega i Druka Lesa, który тоже очень мужественный человек, который остался в Беларуси, несмотря на то, что были против него, было против него несколько процессов, у него семья, двое малых детей. Som ni vet har den litauiska regimen begått många fel. Och dessa fel bör rättas till. Dessa fel bör rättas till idag. Därför kräver vi att Alice Bilatski och de andra politiska fångarna släpps nu. Белорусский режим сделал много ошибок, но время эти ошибки исправить. Их надо исправить сегодня. Поэтому мы призываем Александра Лукашенко и его представителей посольства Беларуси, чтобы впустить Алиса Беляцкого и остальных политзаключенных в Беларуси сегодня. Aldrig tidigare har landet sett så många politiska fångar. Trots att de flesta politiska fångar släpptes i somras av Lukashenkos regim så sitter fortfarande 14 människor internerade. Vi har alla anledningar att anta att mot många av dem har tillämpats kränkande och omänskliga behandlingsformer medan de befinner sig i fängelse. Och mot Stankevich har man också tillämpat mer hårda metoder. Tidigare satt han i vanlig fängelse och idag har han transporterats till en hårdare anstalt där hans villkor är ännu mer försämrade. Stankevich är före detta en av presidentkandidater. En av presidentkandidaterna, Nikolaj Avtukovic, порезал себе руки из-за давления администрации колонии. En annan politisk fånge, Nikolaj Avtukovic, har skurit sig i händerna som protest mot de påtryckningar som han upplevde från administrationen i fängelse. Samtidigt så vet vi att vår nära vän Aris Bilevski sitter också i fängelse idag. Därför vi kräver idag av vitryska makthavarna att de ska släppa politiska fångar fria. И я хотел бы сказать вам большое спасибо за вашу солидарность и за поддержку. И для нас это очень важно. Och jag vill tacka alla här närvarande för er stöd och för er närvaro. Det är jätteviktigt för oss allihopa. Спасибо. Man ska prata nära mikrofon. Свободу политвязня! Свободу политвязня! Свободу Беларуси! Som ni har hört så är det idag ganska snart ett halvår sedan som Alice Bilatski fängslades. Det är drygt 13 månader sedan som vi senast såg det vitryska folket bli bestulna på ett val och mängder av människor fängslade. 19 december 2010 fängslades drygt 700 personer och som ni hörde så är det 14 som fortfarande sitter fängslade. Alice Bilatski är givetvis en av dem. Inte politiker utan en väldigt dedikerad och välrenommerad människorättskämpe.
Men vi har också ett antal av de politiska ledarna. Vi har Statkevich som ni hör, vi har Sannikov, där vi kontinuerligt hör rapporter om tortyr och förtryck i fängelset. Vi har ungdomsledaren Mitser Dashkevich och en rad andra. Och en tydlig signal som jag tycker att vi ska sända till alla personer som representerar myndigheten i Belarus, det är att vi ser vad som händer, vi noterar vad som händer, vi accepterar det inte och vi gör vad vi kan på demokratisk väg för att stötta det vitryska folket och vara tuffa mot regimen. Så att till ambassadören så tycker jag, rapportera gärna hem. Report back to your authorities. Let the Swedish parliament, the Swedish government, see what you're doing. We work on issues in Sweden, in Europe, and we will support the people of Belarus, but we will also introduce sanctions towards the regime of Belarus. And we will continue to put people who suppress people on the list of visa ban to the EU. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi gör. Vi har begränsade möjligheter att kunna bestämma vad som sker inne i Belarus. Men vi kan se till att vi är tuffa mot de som förföljer och förtrycker. Och i den svenska riksdagen så är stödet för det vitryska folket massivt. Och vi, Sverige är pådrivande i frågorna tillsammans med Polen och ett antal andra länder. För att få upp det här högt på den utrikespolitiska agendan i Vitryssland. Vi har ett problem och det är att grannarna österut inte är lika supportiva när det gäller demokratiska förändringar i Vitryssland. Så det är väl även en uppmaning till de ryska myndigheterna att också faktiskt stå upp för demokrati och mänskliga rättigheter i Vitryssland och även i sitt eget land. Men som sagt, till det vitryska folket, till alla de i Vitryssland som vågar stå upp och kämpa varje dag. Till medlemmarna i Vesna, ni gör ett fantastiskt jobb. Ni har vårt stöd och vi ser er. Tack så mycket. För en vecka sedan så fick vi återigen se hur rättssäkerheten förnekas i Belarus. För en vecka sedan så avslogs Aleš Beliavskis överklagande. Hans dom på 4,5 års fängelse på förskrivning av egendom, bara Vjasnas kontor var en del av den egendomen, slogs fast. Beslutet var förstås inte oväntat, men det är ändå ett hårt slag för förstås i första hand Aleš själv och för hans familj, men också för människorättsrörelsen i Belarus i stort. Pressen på människorättsförsvararna i Belarus är hård. Den är mycket stor och ytterligare ett bevis för det kom nu bara för några dagar sedan när människorättsförsvaren Alije Vovchak greps i Minsk. Vi i östgruppen på Civil Rights Defenders har stått här flera gånger under hösten och vi är jätteglada att vi har fått sällskap av flera idag från Sveriges författarförbund, från Amnesty International, från riksdagen, från Kristdemokratiskt internationellt center. Men särskilt glada är vi förstås över att ha Olga Smoljanka från människorättsorganisationen NOPI och Valentin Stefanovic från Vjasna här med oss idag. Vi vet som står här att Aleš Beliavski inte är någon brottsling. Och det vet de där inne också. Vi vet att rättsprocessen mot honom är politiskt motiverad. Och det vet de där inne på belarusiska ambassaden också. Vi vet vem som borde sitta på den anklagades bänk istället för Aleš. Och det vet de också. Men det är för att de är rädda för att hamna där. De har ökat pressen ytterligare under senaste året. De är rädda att förlora sin makt. Och det är därför det oberoende civilsamhället har varit utsatt för ytterligare hårda prövningar. Aleš Beliavskis rättsprocess är ett bevis på det. Nya repressiva lagar som antagits under hösten är ett bevis på det. De syftar till att hindra regimkritik
De syftar till att kväsa alla former av motstånd. Och de syftar till att skrämma människor till tystnad. Men det finns ju så många modiga människor och beslutsamma människor som vägrar att låta sig kuvas av regimen. Och det är därför vi står här idag, för att visa dem, för att visa er vårt stöd. Jag är övertygad om att ni kommer att lyckas, och jag är övertygad om att kampen för demokrati och mänskliga rättigheter i Belarus kommer att ge resultat.